direkt. Vad använder man de här sakerna till? Nu är det snart Halloween, så därför ska vi ta en spökhistoria på sociala medier. Ja, och spökhistoria har ju alltid funnits. Det är typ av någon kompis, systers, mamma som har varit med om något skrämmande. Men nu när de sprids på sociala medier så de är kanske lite mer verkliga och skrämmande. Ja, som till exempel Momo Challenge som många har säkert hört om. Och det går alltså rykten om att det finns någon typ som heter Momo som du kan kontakta med via sociala medier. Ja, enligt rykten skickar Momo till dig jättehemska uppgifter som att till och med skada dig själv. Det är jättedumt. Ja, om du gör inte uppgifterna så kan den hacka din telefon eller komma hem till dig och skada din familj. Men som sagt, det här är helt fake. Ah, just det. Om ni inte ännu har sett Momo, jag varnar, för jag kommer nu att visa en bild av henne. Och hon är ganska creepy. Jep. Ja, kli. Och det här är ju alltså Momo. Men egentligen är det bara en skulptur som heter Motherbird och är gjord av Link Factory. Ja, och Link Factory är ett företag i Japan som gör speciella effekter. Och den här skulpturen har inget att göra med spökhistorier som man har hittat på av Momo. Men nu kanske du undrar hur vi vet att Momo är fake. Vi vet därför, för vi har talat med en som jobbar på att avslöja sådana här rykten på sociala medier. Hur kan du veta att den här Momo-challengen är fake? Det är ju en spökhistoria, det är jag ganska säker på, av den anledningen att det ser ut jättemycket som många andra sådana här historier. Det följer liksom samma form. Man känner igen att gör inte det här, ring inte det här numret, för då får du en massa utmaningar. Och sen när det kommer till det här med att folk ska ha dött, eller folk ska ha illa sig, eller folk ska ha blivit utnyttjade, då har jag liksom inte sett något kräftad koppling mellan Momo Challenge och att någon mådde dåligt eller blev illa behandlad. Så att jag tror att det här är liksom mer av en spökhistoria, och det är jag ganska säker på av den anledningen att jag har kollat upp det med polisen, inte minst i Sverige, men också internationellt. Och att det är helt enkelt en historia som man lätt känner igen om man har sett sån här historia. Men om du går till Google eller YouTube och searchar Momo Challenge, så det liksom ser ut att vuxna tror också på det. Mm. Och det tror jag har mycket, alltså man kan jämföra så här, för typ 20-30 år sedan så var det jättemycket vuxna som var livrädda över att deras barn spelade dataspel och läste serietidningar. Vuxna är ofta rädda för vad deras barn håller på med, för de tror att deras barn kommer bli utnyttjade och falla offer på en massa olika sätt där de egentligen inte gör det. Och när man inte förstår hur något funkar, då är det jättelätt att bli rädd för det. Så jag tror att det är det som hänt i det här fallet, att många vuxna är jätterädda utan att på riktigt förstå vad det är de pratar om. Och rädda människor har fel. Så vad ska man göra om man ser till exempel just Momo Challenge sociala medier? För det första tror jag att det är en idé att förstå att när man är rädd, då är man mindre kritisk. Då är man sämre på att ställa kontrollerande frågor och vara så här, men är det här verkligen sant? Alltså dubbelkolla det. För ett par år sedan var det en grej som hette Talking Angela. Det var en app som det gick massa historier om att den skulle vara hackad av läskiga gubbar. Och historien var att den där läskiga gubben kunde liksom komma åt den via den här appen. Men då kan man fråga sig, om det är 1 miljon människor som använder den där appen, hur ska den där läskiga gubben ha tid att jaga alla miljoner barnen? Det har han ju inte tid med, rent logiskt, om man bara tänker på det. Så att där kan man liksom förstå att okej, men det finns något som inte stämmer här i hela historien. Men det kan man först se om man är för sig, om man liksom håller sig lugn, tar ett steg tillbaka, drar ett djupt andetag och tänker det är någonting här som inte stämmer. Och sen, man ska alltid prata med sina föräldrar om såna här saker, man ska gärna prata med sina lärare om såna här saker. Men ibland har de inte koll. Och då kan det vara bra att kolla upp en person som har den kollen och faktiskt hålla på att ha kontakt med den, om man kan. Så man ska inte alls gå och sprida det här Momo Challenge eller några spökhistorier till sina kompisar eller sociala medier? När jag var liten berättade jag läskiga spökhistorier för mina vänner. När jag var liten så spelade vi anden i glaset.
när jag var liten så lekte vi svarta madam. Ni vet, man ställer sig framför en spegel och säger svarta madam tre gånger. Och sen så kanske madam dyker upp i spegeln. Ja. Jag har gjort sådana saker när jag var liten. Alltså, spökhistorier är ju läskiga. Det är därför vi bryr oss om dem. Så att jag tror att man ska fortsätta berätta spökhistorier med sina vänner om man tycker det är kul. Men man ska inte känna att det påverkar en i ens vardag. Att man inte känner att man inte kan sova om nätterna. Att man inte känner att man liksom inte kan göra vissa saker för att man är för rädd. Så det är helt fritt fram att berätta spökhistorier till sina kompisar så länge som alla tycker att det är roligt. Ja, men inte egentligen heter det mormor kanske skrämmer. Nej, jag blir inte så lätt skrämd i alla fall.